Dios les bendiga, hermanitos. Gud välsigna er bröder. Aquí estamos otro domingo más, hermanos, Här är vi ännu en söndag morgon para alabar al Señor för att prisa Herren y para buscar del Señor. och för att leta efter Herren. Y el título de la prédica del día de hoy se llama así precisamente, Buscando a Jesús. Och dagens predikan heter då att söka Jesus. A ver qué nos puede decir la palabra de Dios sobre el buscar a Jesucristo. Och vi ska se nu vad Bibeln säger, vad Bibeln säger, berättar för oss om att söka efter Jesus. Así que yo les invito, hermanitos, si vamos todos juntos al capítulo 6 de Juan. Och jag tar och bjuder in, eller jag uppmanar er till att leta efter, gå till Johannes evangeliet kapitel 6. No lo vamos a leer todo, hermanito, Vi ska inte läsa hela kapitlet, pero vamos a ver qué cosa nos dice en el día de hoy el Evangelio de Juan para nosotros en este día 15 de marzo. men vi ska kolla här vad som står, vad Gud säger i Johannes evangeliet kapitel 6, delar av den. Porque la Biblia está llena de maravillosas promesas, hermano. Och för att Bibeln är full utav under, med vackra under av vår Herre. Así que le podemos dar gracias al Señor, ¿verdad? Porque tenemos nuestra Biblia. Och vi kan ta och tacka vår Herre för att vi har en Bibel nu. Porque ahí están las palabras de vida eterna, dice la palabra. För att ordet säger att detta är Guds ord, det eviga ordet. Así que gracias al Señor porque tenemos Biblia. Y también yo quería en este día de hoy Och vi kan tacka då Herren för att vi har Bibeln här. Och jag vill också ta och tacka för agradecer a una hermana que no conocemos físicamente. att för en syster då som jag ville gratulera en syster som vi inte känner fysiskt. Darle gracias a una hermana que yo nunca la he visto. Att säga tack till en syster som jag aldrig har sett. Una hermana que hace mucho tiempo, hace muchos meses mandó a su hija para acá. Och en syster som för många månader sedan skickade sin syster hitåt. Y ahora hace poquito nos mandó un montón de Biblia. Och så för ett väldigt litet tag så skickade hon en massa biblar. Nos regaló unas Biblias, vienen de allá de Bolivia, las Biblias las tenemos allá atrás, las Biblias. Och hon skickade då en massa biblar till oss här i församlingen. Le damos la gracia a esta hermanita que aunque no la conocemos, ¿verdad? La mamá de nuestra hermana Mildred. Och fastän vi inte känner till henne och inte sett henne, men vi vill säga tack till Mildreds, vår systers mor, som skickar biblarna. Porque tenemos, ¿verdad? Las Biblias ahí en español para poder estudiar la palabra. Gracias, hermanita. För att nu har vi fått mer biblar så vi kan studera Guds ord på spanska. Julieta, nuestra hermana Julieta, que no la conocemos. Våran syster Julieta, som vi inte känner till. Pero en el nombre del Señor dice la Biblia, ¿verdad? Que somos todos hermanos, así que Men somos familia. I Guds namn så står det att vi alla är bröder och systrar. Amén, pues hermanos. Vamos a ver el capítulo 6 de Juan en el día de hoy. Så om vi går till Johannes evangeliet kapitel 6 och läser lite av den idag. Pero antes vamos a orar. Gracias, Padrecito. Le damos, Padre, por su palabra, Señor. Gracias por la Biblia, Señor, que tenemos aquí, Señor, porque podemos estudiarla, conocerla, Señor, saber un poquito más de su palabra, Señor, a través de, Señor, de leer, del estudio, Señor, de la oración, Señor, del consuelo, del poder que hay en su palabra, Señorcito Santo. Gracias, Padre, por el Espíritu Santo que nos redarguye, Señor, nos muestra, nos enseña toda verdad, Padrecito Santo. Le rogamos, Padre, en el nombre de Jesús, que usted eche fuera cualquier ataque del enemigo a esta hora, Señor, que podamos entender su palabra, Señor, y no quedemos enredados, Señor, que no quedemos sin entenderla, sin conocer cuál es el propósito de su palabra, porque toda su palabra, Señor, es maravillosa, es hermosa, Señor, es útil para redarguir, Señor, que discierne, Señor, las intenciones del corazón, Señorcito Santo, ¿verdad? Y dice su palabra, Señor, que cuando es dada, Señor, no vuelve vacía, Señor, sino que cumple el propósito para el cual fue dada. Gracias, mi Padre, le damos en el nombre de Jesucristo. Bendiga a los hermanos, Señor, que están aquí. Ayúdeme a mí también a llevar su palabra, Señor, sin cambiarla, Padrecito. A las personas que nos ven, Señor, a través del internet también, Señor, le pedimos, Señor, que usted los bendiga, Señor, los ayude y les muestre, Señor, su santa palabra. Gracias, mi Señorcito, en el nombre de Jesús. Gracias, mi Señor. Si pudiéramos, ¿verdad?, ponerle un nombre al día de hoy, sería buscar a Jesús, buscando a Jesucristo. Om vi skulle stoppa ett namn på den här dagen så skulle det vara att söka Jesus.
Y en el día de hoy, hermanos, vamos a buscar a Jesucristo en este capítulo número 6. Och idag så ska vi söka efter Jesus i kapitel nummer 6. Esto se desarrolla ahí donde hay un círculo, ahí, no sé si ven el círculo en el mapa, hay un círculo en el mapa donde ahí se desarrolla el capítulo 6 que vamos a ver en el día de hoy, hermanos. Och det är ungefär här som ni ser här på bilden, här på den här kartan, som detta sker då, det som står i kapitel 6. El capítulo 6 se desarrolla allá en las orillas de este mar de Galilea. Detta sker då här vid kanten av den här sjön vid Galileen. Dice la Biblia que Jesucristo estuvo haciendo milagros, la mayoría, muchos milagros lo hizo allá en Capernaum. Och det står i Bibeln att Jesus gjorde många under där vid Kapernaum. Dice que Jesucristo caminaba por ahí muchas veces, muchos de los milagros que él hizo fueron ahí realizados en Capernaum. Många av under som Jesus gjorde och vart han for var här vid detta område. Y por el lado del mar de Galilea, ¿verdad? Pasaba por Betsadia también y también hacía milagros el Señor Jesucristo. Och vid högra kanten av den här sjön då, så är det då Betsaida, och där var också Jesus och gjorde under. Y a pesar de todos los milagros que Jesucristo hizo ahí, la gente no creía en él. Men trots alla under och alla mirakel som Jesus gjorde så trodde folket ändå inte på honom. A pesar de todas las maravillosas cosas que el Señor hizo, la gente no creía. Y Jesucristo se concentró mucho en este lugar de Capernaum, si uno busca en la historia. Och trots att han gjorde många under i sitt liv så trodde inte folket på honom. Och han var väldigt ofta här och var väldigt koncentrerad här vid detta område, står det om man tittar i Bibeln. Y no se pierdan de Juan, hermano, pero si vamos al capítulo 11 de Mateo, el verso 23. Tappa inte bort Johannes evangeliet, för vi ska återkomma. Men om vi går till Matteus 11:23. 11:23. Om vi går till Matteus evangeliet, kapitel 11, vers 23. Vemos lo que sucede, la profecía del Señor que se cumplió. Och då ser vi här en profetia som sker då i Jesus. Dice aquí el Señor en Mateo 11:23, dice, y tú, Capernaum, que eres levantada hasta el cielo, porque había mucha gente ahí, hasta el Hades serás abatida, porque si en Sodoma se hubieran hecho los milagros que han sido hechos en ti, habría permanecido hasta el día de hoy. Och då står det följande: och du, Kapernaum, ska du kanske upphöjas till himlen? Nej, ner i helvetet ska du fara, ty om kraftgärningar som har utförts i dig hade gjorts i Sodom, skulle det ha stått ännu idag. Aquí el Señor Jesucristo le dice, tantos milagros que se han hecho a ti en Capernaum, bonita ciudad. Och här säger då Jesus då, här till Kapernaum, till folket här, för det var jättemånga här, att så många under jag har gjort där borta, men ändå så tror ni inte. Y la Biblia nos dice ahí que el Señor da una profecía, ¿verdad? Que va a ser destruida este Capernaum. Och i Bibeln så finns det en profetia som talar om att Kapernaum kommer att förstöras. Y en el día de hoy no existe la ciudad de Capernaum, no se puede encontrar, no está. Och idag Fue destruida. Och idag så finns inte Kapernaum längre. Det finns inte, det går inte att hitta det. Kapernaum. På min står det Kapernaum, men det kan vara Kafarnaum. Det är samma sak. Amén. Entonces, esta ciudad de Capernaum fue destruida, ya no existe, hermano. Så den här staden, den finns inte längre. Den har förstörts. Y Jesús andaba haciendo milagros ahí, hermanos. Och Jesus, han gjorde under och där borta. Y la gente quería estar con Jesucristo. Och folket, de ville vara med Jesus. Y la gente lo seguía, hermano. Och folket följde efter Jesus. Y entonces nos dice el Evangelio aquí de Juan, capítulo 6, verso 1 y 2, nos dice lo siguiente. Ja, och om vi går till Johannes evangeliet då och läser utifrån kapitel 6, vers 1-2. Dice, después de esto, después de hacer milagros allá en Capernaum, después de andar por esos lugares, Jesús fue al otro lado del mar de Galilea, al de Tiberias, y le seguía gran multitud porque veían las señales que hacían los enfermos. Och då är det detta efter alla under som Jesus gör i Kapernaum. Och då står det följande i Johannes evangeliet kapitel 6, vers 1-2. Därefter for Jesus över Galileiska sjön, Tiberias sjö. Mycket folk följde honom därför att de såg det tecken som han gjorde med de sjuka. Y aquí dice entonces el Señor Jesucristo, van al otro lado del mar de Galilea, y aquí vemos el Tiberias que está aquí abajo. Och då står det här att Jesus, han far då
över sjön då, och här ser ni på bilden, här är en illustration vart han for till vart. Estaban allá arriba, ¿verdad? En Capernaum y luego bajan por el mar hacia Tiberia. Han var där uppe, där vart det så Kapernaum, och han for ner till Tiberia. Y Tiberia es una ciudad muy nuevita, estaba construida, había sido construida en el año 16, en la época de Jesucristo. Cuando Jesucristo tenía más o menos 16 años, empezó a construirse la ciudad de Tiberia. Och staden Tiberia, den var väldigt ny, den var väldigt ung för då vid ungefär 16-årsåldern, vid Jesus 16-årsåldern, året 16, så började den här staden då byggas upp. Y recibe el nombre, ¿verdad?, de los romanos que estaban ahí, el emperador que estaba en esa época. Och den här staden fick då namnet, då fick den här staden kejsarens namn då. Se llamaba, ¿verdad?, el emperador Tiberio Julio César Augusto. Den här Julius Caesar Augustus hette då Tiberia. Tiberia. Y construyeron palacios y construyeron, dice la historia, una gran sinagoga en ese lugar. Och här står det att de byggde en väldigt stort palats här, och det fanns en väldigt stor synagoga här. Pero los judíos no aceptaron esto y no iban a esta sinagoga inmensa que fue construida. Men judarna, de tog inte emot detta. De ville inte gå till den här stora templet som byggdes, den här stora synagogan. Bueno, eso es un poco de historia, hermanos. Men det här var lite av historien då. Pero aquí vemos entonces el Señor, después de hacer milagros allá en Capernaum, en Betsadia, cruzan en el mar hacia Tiberias, en una barca, dice la Och Biblia. efter alla de här gärningarna och alla kraftverken och under som Jesus gjorde i Kapernaum, så for han till Tiberia här. Y dice aquí en el verso 2, y le seguía gran multitud. Och det står i vers 2 att mycket folk följde honom. Gran multitud, mucha gente. Och det står då att mycket folk följde efter honom. Män, Mujeres, kvinnor niños, och barn. todos le seguían al Señor. Alla följde efter Herren. ¿Se imaginan eso, hermanos? Kan ni föreställa er det? Tänka er det? Muchos le seguían al Señor. Det är väldigt många som följde honom. ¿Qué diferencia como en esa época con en esta época? Och vilken stor skillnad det är från den tiden till den här tiden. Podemos decir, hermano, en esta época que muchos siguen al Señor. Och kan vi säga nu att Que muchos, vi kan säga att många följer efter Herren idag. poquitos le siguen al Señor hoy en día, hermano. Men det är väldigt få som följer efter Jesus Kristus idag. Pero aquí vemos a familias enteras, hermanos, siguiendo al Señor. Men här ser vi att det var folk, det var familjer, det var allt som, alla följde Jesus. Y aquí vemos que la gente, ¿verdad?, se va detrás del Señor porque el Señor se subió a una barca y seguramente la gente también se vienen en barca siguiendo al Señor. Och folket följde då efter Jesus. Då Jesus tog den här båten till Tiberia, så gjorde säkert folket också, familjer gjorde säkert det, för att följa honom. Porque ellos habían visto los milagros del Señor. För de hade sett Jesus mirakel och under han gjorde. Por eso le siguen. Därför så följer de honom. Y querían estar cerquita de él para recibir un milagro tal vez del Señor. Och de följde efter honom väldigt nära, kanske för att få ett till under, för att se ett till under. Y hoy día, ¿qué vemos, hermano? ¿Cuántas familias quieren estar cerquita del Señor? Och om vi tittar nu idag, hur många familjer är det som vill följa efter Herren? Hoy día es como un peso, así como se siente como un peso la gente el seguir al Señor. Nu tycker folket att det är en börda att följa efter Herren. Siente que es algo muy pesado el seguir al Señor De todos los tycker att det är días. en börda att följa efter Herren varje dag. Y eso lamentablemente, hermano, porque la gente no ha tenido un encuentro con el Señor. Och detta är tyvärr för att de har inte haft ett möte med vår Herre. Un encuentro real con el Señor. Inte ett riktigt möte med vår Herre. Hoy día vamos a ver en este capítulo 6 que los que tienen un encuentro real con el Señor y los que lo siguen así por seguirlo. Och här ska vi då läsa om det folket som har det här mötet med Herren och de som bara följer för att följa. Pero en estos versos que vemos en 1 y el 2 vemos que la gente estaba siguiendo al Señor. Men vi ser här i vers 1 och 2 att det var mycket folk som följde efter honom. En sus corazones buscaban al Señor. De sökte efter Herren med sina hjärtan. Y dice la Biblia, si uno va leyendo más adelante, que no se dan ni cuenta y luego se hace de noche, ¿verdad? Y no han comido, no han hecho nada. Han estado con el Señor ahí. Och om man läser tidigare så ser man att de följde efter honom. De hade ingen koll på tiden, så att det var natt och de hade inte ätit någonting utan att märka det. Porque ellos están cerquita del Señor. För de var nära vår Herre. Ya se le ha pasado todo el día cerquita del Señor. De var hela dagen nära Herren. Y aquí no dice la Biblia que la gente se fue a sus casas, sino que se quedaron ahí. Och här står det att folket inte gick hem, men de stannar kvar med Herren. Porque querían estar cerquita del Señor. För att de ville vara nära Herren.
¿Qué diferencia con hoy día, hermanos? Och vilken stor skillnad detta är från det som är nu. Un tiempo con el Señor se nos hace una eternidad hoy en día. Idag så görs en liten stund med Herren som en evighet. för Muchos folket. se aburren, ¿verdad? Porque se pasan mucho tiempo en la iglesia o mucho tiempo en oración. Många blir uttråkade för att det tar så lång tid att be, tycker folket. Att det är väldigt lång tid, många timmar som spenderas åt Herren. ¿Cómo vamos a cantar tantas horas, tanto tiempo al Señor? Och hur ska man sjunga så länge för Herren? Hur kan man göra något sånt? ¿Y cómo vamos a estar leyendo la Biblia tanto tiempo aquí, los días domingos? Och hur ska vi kunna ta och läsa Bibeln så mycket en söndag? En söndag morgon dessutom. Mucha gente en todo el mundo se aburre y les da pereza las cosas del Señor. För folket så, det här tröttnar ner folket. Folket ser det som en börda. Pero en esa época, hermano, aquí la gente, por la razón que fuese, hermano, querían estar cerquita de él y se les pasó todo el día. Men under den här tiden, under Jesus tid, så följde folket för att de vill vara nära Herren. Ahí, Och de som vi såg här, som vi sa då, att de stannar kvar tills det var natt. ahí en Tiberias estaban. Där i Tiberia var de. Y si vemos los versos 11 al 13, ¿qué pasa ahí? Och om vi läser verserna 11 och 13, vad står det där? Que la gente ya de verdad tenían hambre, pero no se iban. Att folket var hungriga, men de får ändå inte iväg. Y vemos aquí que la gente no dice tenemos hambre, que dennos de comer, no, nadie está reclamando, no hay ningún reclamo. Pero sí el Señor tiene compasión, ¿verdad? Men här ser vi också att folket inte klagar på att de var hungriga eller någonting. De sa ingenting. De klagar inte på det. Y esto que estamos leyendo en Juan está también en Mateo, está también en Marcos y está también en Lucas. En ninguna de esas partes se puede ver que la gente reclama pidiendo alimento. Nadie pide comida. Det som står här i Johannes evangeliet står också i Matteus, Markus och Lukas, men det står inte en enda att folket klagade. Pero sí está aquí que los discípulos del Señor Men det står här att lärjungarna, Herrens lärjungar, ven que es de noche, ser att det är natt. ven la necesidad de la gente, De ser det behovet folkets behov. y entonces van a donde el Señor, ¿verdad? Y hablan con Él. Och de går till Herren då och pratar med honom. ¿Qué hacemos con esta gente? ¿Cómo nos alimentamos? Vad gör vi med allt det här folket? Hur tar vi och mättar alla? Y el Señor hace el milagro, ¿verdad? Och då gör Herren ett mirakel ¿Qué här. nos dice aquí, hermanos? Vad står det här då, bröder? ¿Quiénes se dieron cuenta de la necesidad de la gente? Vem såg att folket var av behov av något? Los que estaban cerquita del Señor, los discípulos, De som var nära Herren. los servidores. De som tjänade. Hoy en día deberíamos ser todos servidores, deberíamos ser todos discípulos del Señor, ¿verdad? Ver la necesidad de la gente y acudir al Señor. Idag så behövs det folk. Vi behöver ta och se behovet ur folket och vara som tjänare, så som lärjungarna var. Los discípulos se dan cuenta de la necesidad y acuden al Señor. Así debe ser un cristiano, se da cuenta de la necesidad y acude al Señor. Han ser att lärjungarna, de såg behovet och de talar med Herren. Så bör vi vara idag. Om vi ser behovet hos någon, så behöver vi ta och hjälpa dem. Porque nosotros por nuestros propios medios no podemos ayudar a nadie que sea salvo, pero sí le pedimos al Señor que el Señor le conmueva misericordia, que lo conmueva a la gente, que venga y le muestre el Evangelio. För att det är inte vi som arbetar. Vi kan inte göra någonting. Det är Herren som utför alla gärningar. Nosotros podemos, ¿verdad?, llevar la palabra, hablar con las personas, pero rogarle más que nada al Señor, que el Señor toque el corazón de la persona. Det är sant att vi kan ta och sprida evangeliet. Vi kan tala om dem, om frälsningen och så, men vi måste ändå ta och be om dem, för det är Herren som rör hjärtan. Pero aquí vemos entonces, hermanos, que el cristiano, ¿verdad?, el que sigue al Señor, tiene que tener compasión por las demás personas. Men här ser vi också ett exempel på hur en lärjunge ska vara. Att de ser nöden i folket, att de tar och gör någonting åt det. Y se acerca al Señor el cristiano, ¿verdad?, y le pide en oración, ¿verdad?, que ayude a las personas. Och den här kristna, han går närmare då Herren och ber för folket till Herren då. Y el Señor da la bendición. Och Herren, han ger välsignelser. Y la bendición está aquí en los versos 11 al 13 de este capítulo 6. Och för i det här kapitlet, i kapitlet 6, så är välsignelsen i verserna 11 till 13. Leemos 11 a 13, dice así, hermanos. Om vi läser 11 till 13 så Y står det tomó, följande. y tomó Jesús aquellos panes y habiendo dado gracias, los repartió entre los discípulos y los discípulos entre los que estaban recostados
asimismo de los peces cuanto querían. Y cuando se hubieran saciado, dijo a sus discípulos, recoged los pedazos que sobraron para que no se pierda nada. Recogieron pues y llenaron 12 cestas de pedazos que de los 5 panes de cebada sobraron a los que habían comido. Och då står det följande. Jesus tog bröden, tackade Gud och delade ut det till dem som var där. Likaså av fiskarna så mycket de ville ha. När de var mättade sa han till sina lärjungar, samla ihop de stycken som har blivit över så att inget blir förstört. De samlade ihop dem och fyllde 12 korgar med de stycken som hade blivit över av de 5 kornbröderna när de ätit. Aquí vemos la bendición del Señor, ¿verdad? Här ser vi vår Herres välsignelse. Y esto había empezado con un muchacho solamente que tenía aquí un poquito, si vemos en el verso 9. Och allt detta började med en ung man som endast hade några få saker att ge. Och om vi läser vers 9. Pedro había encontrado, ¿verdad? Un muchacho que tenía 5 panes de cebada y 2 pececillos. Och Petrus hittar då den här pojken som hade 5 kornbröd och 2 fiskar att dela med sig. Y aquí vemos, hermano, que el jovencito este era pobre. Och här ser vi då att den här pojken, han var fattig. Aun cuando tenía los 5 panes, ¿verdad? Y tenía 2 pececillos, era pobre. Fastän han hade de här 5 kornbröd och 2 fiskar så var han fattig. ¿Cómo sabemos que era pobre? Och hur vet vi att han var fattig då? Porque tenía panes de cebada. För att han hade 5 kornbröd. Panes de cebada, no eran panes de trigo. La gente que tenía más pudiente tenía panes de trigo, panes de harina de trigo, ¿verdad? Normal. Pero los pobres de la época usaban panes de cebada, que era mucho, mucho más barato. Och här ser vi att det... Och här ser vi då, genom att se att vad han gav 5 kornbröd. Och under den tiden så var det enda de fattiga, det enda bröd de kunde få ut var då kornbröd, medan de rika hade bröd av vete. Så den här pojken kom med 5 kornbröd som det står här och 2 fiskar. Un joven pobre, ¿verdad? Tenía estos de cebada, no eran panes de trigo. Den här pojken då, han hade bara 5 kornbröd och inte vetebröd. ¿Y qué nos dice a nosotros esto? Och vad vill detta säga till oss då? Que no importa lo pobre, lo poco que tenga, el Señor puede ayudar y bendecir a muchos si usted se decide, ¿verdad? A trabajar, a actuar para el Señor, con lo poco de sus recursos. Detta vill då tala om till oss att fastän hur fattig du är, hur lite du än har, så om du tar och konverterar till Herren och följer honom, så kommer välsignelse att ske. Y era un muchacho, era un joven, ¿verdad? Och här står att det var en pojke. No importa que sea joven o adulto, muy adulto, para el Señor todos pueden trabajar y llevar el Evangelio, hermano. Och det spelar ingen roll om du är gammal eller ung. Om du kan ta och följa Herren oavsett ålder. En el día de hoy alguien podría decir, pero yo soy tan pobre que no tengo en qué forma ayudar a nadie. Pero tiene su voz, tiene su Biblia, puede llevar la palabra y hablar, decir la palabra a alguien que no conoce. Och nu för tiden så kan man kanske säga att men jag har inte mycket pengar eller någonting. Jag kan inte ge någonting, jag kan inte hjälpa på något sätt. Men du har en röst, du har ben, du har en bibel och du har ordet, så du kan följa och göra någonting åt Herren. Y estos panes, ¿verdad? Se convirtieron en este gran milagro. Och de här 5 kornbröden blev till ett stort mirakel. Porque dice aquí, y en el verso 12, al comienzo del verso 12, y cuando se hubieran saciado. Och det står här i början av vers 12, så står det, när de var mättade. Se alimentan 5,000 varones sin contar a las mujeres, sin contar a los niños, ¿verdad? Y todos quedan saciados. Och här står det att allt folk som följde efter Jesus, de vart mättade. Och alla de här 5,000 män, och inte, om man inte räknar med kvinnorna eller barnen, vart mättade. El Señor no es mezquino, hermanos. Vår Herre, han är inte medioker. Snål. La salvación es abundante, hermano. Frälsningen är överflödig. Las bendiciones de Dios también son abundantes, hermano. Aunque pasamos por angustia, pero las bendiciones de Dios son grandes. Och Guds välsignelser, de är stora och överflödiga. La gente saciada aquí, alimentada físicamente y alimentada espiritualmente también. Och det här folket, de som åt sig mätta, de vart både mätta fysiskt och andligt. Entonces, después que sucede todo esto, que la gente ya está
ha recibido la palabra, ¿verdad? Porque el Señor les había hablado. Y después de comer, ¿verdad? El Señor envía a los discípulos que regresen otra vez hacia Capernaum. Och efter allt detta sker och efter att de hade ätit, efter att de hade samlat ihop allting, så säger då Jesus till lärjungarna att de får tillbaka till Kapernaum. Que regresen a Capernaum, ¿verdad? Att de ska ta och återvända till Kapernaum. Mm. Y el Señor, ¿verdad? Se queda acá. Och Herren han stannar kvar då. La misma barcaza con la que habían venido, la que utilizan los discípulos para regresar a Capernaum. La misma barquita. Och i samma båt som de for till Tiberia från Kapernaum, så far lärjungarna till Kapernaum. Y nos dicen los otros evangelios, no este, pero nos dicen los otros evangelios que el Señor se va al monte a orar, mientras los discípulos se van en el barco de regreso a Capernaum. Och då lärjungarna far då iväg till Kapernaum igen, så står det inte att Jesus stannade kvar och gjorde ingenting. Nej, han for och bad. Al monte arriba, Jesús. Ja, medan lärjungarna var borta så går då Jesus och ber i berget. Jesucristo va al monte a orar cuando los discípulos se van de regreso en la barca. Då får då Jesus då till berget och ber medan lärjungarna är borta. Cuando ellos van en el bote, el Señor está orando. Då lärjungarna är i båten så ber Jesus. Orar, hermanos, el Señor tenía siempre ese deseo, esas ganas, esa necesidad de orar. Jesus hade alltid den där viljan, den där strävan efter att be. ¿Por qué? Men varför? Porque él antes estaba en el cielo con el Padre y siempre hablaba con el Padre, estaban eran uno, ¿verdad? Och det var det för att Jesus, då han var uppe i himlen, så var han alltid nära Gud och talade alltid med honom nära då. Y ahora está aquí en la tierra y tiene la necesidad de hablar con el papá y decirle las cosas que han pasado y contarle y hablar y estar en comunión con él. Men nu när då Jesus var på jorden, så var det enda sättet var att tala med Gud och berätta för allt det som hade skett, och att berätta om allting, det var genom bön. Entonces los discípulos, ¿verdad? Van en el bote y él está orando. Och lärjungarna far då med båt och tillbaka medan Jesus ber. Y la pregunta para nosotros, hermano, ¿cuánto tiempo pasamos nosotros en oraciones? Och frågan är då till oss, vi som kristna, hur mycket har vi och ber? ¿Cuánto tiempo hablamos con el Padre y le pedimos en el nombre de Jesucristo que nos ayude, que nos dé fuerza? Hur mycket tar vi och talar då till Herren och ber om styrka, om kännedom? Para Jesucristo el hablar con Dios, el estar en oración con el Padre, era una necesidad. För Jesus så var bönen en nödvändighet. Para los creyentes hoy día es como algo, una carga. Men för de kristna idag så är bönen tyvärr som en börda. Pero para Jesucristo era una necesidad, él necesitaba estar en continua comunión, en continua relación con el Padre. Men för Jesus så var det tvärtom. Han behövde detta, att tala med Gud. Han behövde det. Det var nödvändighet för honom. Qué bueno sería que nosotros tuviéramos también esta necesidad, hermano. Vad fint det hade varit om vi hade haft samma behov. Fuera una necesidad del día, tengo que orar para el Señor, no he orado hoy día, tengo que orar, sentir esa necesidad, qué bueno sería. Vad fint det hade varit om vi hade känt den här behovet av att be till Herren. Jag har inte bett till Herren, nej, vi måste be nu då. Jag måste be till Herren. Tengo que darle gracias por lo que me ha pasado. Jag måste ge han tack för allt det som sker. Tengo que pedirle por las dificultades que tengo también. Jag måste tala om för de bekymmer jag har. Contarle mis penas, mi alegría día a día. Att ta och berätta om de glädjerna och de sorgerna jag har dag för dag. Jesucristo tenía esta necesidad siempre. Jesus Kristus, han hade alltid de här behoven. De hablar con Dios. Att tala med Herren. Bueno, y aquí están los discípulos en la barca, ¿verdad? Och då är de här lärjungarna här i båten som vi såg. Y ocurre otro milagro. Och då sker det ännu ett under här. Los discípulos ya van casi llegando a Capernaum. Och då lärjungarna nästan kommer fram till Kapernaum. Y Jesús se acerca a la barca. Så tar Jesus och närmar sig båten. Si vemos el Evangelio en los versos 19, 20, 21. Om vi går till verserna 19-21 i samma kapitel. Dice así.
så står det följande. Cuando habían remado como 25 o 30 estadios, vieron a Jesús que andaba sobre el mar y se acercaba a la barca y tuvieron miedo. Mas él le dijo, yo soy, no temáis. Ellos entonces con gusto lo recibieron en la barca, la cual llegó enseguida a la tierra donde iban. Då står det i vers 19 då, när det hade kommit ut, Johannes evangeliet kapitel 6, vers 19-21, står det följande. När det hade kommit ut ungefär 25 eller 30 stadier ut, fick det se Jesus komma gående på sjön och närma sig båten, och de blev förskräckta. Ursäkta. Vers 20. Men han sade till dem, det är jag, var inte förskräckta. Och 21. Det skulle just ta upp honom i båten, men då var det redan framme vid en plats dit det var på väg. Eran varios kilómetros los que están separando a Tiberias de Capernaum. Y los discípulos se van y Jesucristo queda orando acá. Después de un tiempo el Señor va caminando por el mar y casi al llegar a Capernaum se sube a la barca de ellos. Och här ser vi då att det är flera kilometer från Tiberias till Kapernaum, om vi ser på den här bilden här. Och då står det här att efter att de hade åkt en viss avstånd, så såg de Herren då gåendes där, och de skulle ta upp honom, men då var de redan framme, ser de. Ya casi al llegar a Capernaum el Señor se sube a la barca. Caminando se fue por todo el tiempo por el mar. Då de är på väg att komma framme, så just då så kommer Jesus upp på båten. Y uno dice así, que gran milagro, ¿verdad? Och någon kan tänka sig, vilket stort under detta. Pero es que Él fue el creador de todo lo que vemos, hermano, por eso. Men vem är skaparen om allt det vi ser? Tänk på det. El Señor hizo, el Jesucristo hizo todo lo que vemos y lo que no vemos. Jesus, vår Gud, har skapat allt det vi ser och det vi inte ser. Toda la tierra, hermano, todo ha sido creado por Él. Y para Él, dice la Biblia. I Bibeln så står det, allting vart skapat av honom och för honom. Qué más grande milagro, hermano, que Él creó todo. Och vilket under är större än att han har skapat allting? Qué más grande milagro que Él vino del cielo, ¿verdad? A buscarnos a nosotros. Vilket större under är det inte? Vilket under är större än att han kom ner hit för att rädda oss? Qué gran milagro, hermano, venir aquí, morir, resucitar para abrirnos las puertas al cielo a nosotros. Vilket stort under att han kom för oss och att han for ner till döden för att rädda oss från synden. Y aquí vemos el milagro de caminar en el mar, pero y el milagro, hermano, de que nadie se pierde, todos los que creen en el Señor no se pierden, sino que tienen vida eterna. Ese es un gran milagro también. Det är ett stort mirakel att Herren, han dog för oss, att han kom hit för oss så att vi inte går vilse. Él tenga misericordia de nosotros. Att han har en sån stor nåd för oss. Qué más grande milagro que es el mismo Dios el que lo trae usted a Jesucristo. Vilket större mirakel finns det än att Herren kom för oss, för att hämta oss? Porque el mismo Dios fue el que lo trajo a usted. För det var Gud själv som tog och hämtade hit Dios le buscó a usted, decíamos hace algunas semanas. Ja, och Gud sökte efter er, så talade vi om för någon vecka sedan. No es que usted siguió a Jesús primero, sino que Él le buscó a usted primero. Det är inte så att ni sökte efter Gud först, men det var att Gud sökte er. Y aquí dice en este mismo capítulo, pero en el verso 65, lo siguiente. Men om vi går i samma kapitel, Johannes evangeliet, men vers 65, så ser vi följande. Aquí Jesucristo habla y dice en el verso 65, y dijo, por esto os he dicho que ninguno puede venir a mí si no le fuere dado por el Padre. Och då står det, han sade vidare, därför har jag sagt er att ingen kan komma till mig om det inte blir honom givet av Fadern. Es dado por el Padre, hermano, que usted busque al Señor. Det är utav Fadern som har tillåtit att Jesus hämtar oss. Gud hämtar oss. El Padre mismo, ¿verdad? Le busca a usted. Det är Fadern själv som tar och hämtar er. Qué milagro más grande, hermano. Vilket under är större än detta? Que nos dé vida cuando estamos muertos en pecado. Att Gud ger oss liv då vi var döda. Que nos trajo a Él. Han tog och hämtade oss. Que nos limpió de todos nuestros pecados. Att han tog och renade oss från all synd. Y nos escribe, ¿verdad? Nuestro nombre, ¿dónde? En el libro de la vida allá en el cielo. Och att han skrev våra namn i en bok. Men vilken bok? I livets bok.
Y aquí vemos a Jesucristo caminando tras la barca, ¿verdad? En estos versículos. Och här ser vi att att Jesus går efter båten då, här, som vi läste. Y nos muestra esto, hermano, que es Dios, ¿verdad? Que viene a nosotros siempre. Och detta vill du visa att det är Jesus, att det är Gud som alltid tar och hämtar oss. Dios vino por usted Gud kom för oss primero. först. Y los discípulos, ¿verdad? En esta situación que el mar se había puesto bravo, malo, se había puesto el mar. Och här ser vi då att sjön blev då, det blev stormigt, det blev stora vågor. Y entonces no se dan cuenta que era el Señor que venía caminando. Och de märkte inte att det var Herren som gick efter dem. Por eso decía el verso 20, soy yo soy, no temáis, no tengan miedo. Och därför står det i vers 20, där jag var inte förskräckta. Y eso nos muestra, hermano, que a veces cuando vienen en el verso 18 dice que el mar se habían levantado grandes olas. Och om vi läser vers 18 så står det här att det vart om vi läser följande, det blåste hårt och sjön började gå hög, står det här. Muchas veces cuando están estas fuertes olas en nuestra vida, esta tormenta, no nos dejan ver la bendición del Señor. Många gånger de här stormen kommer då alla de här vågorna blir jättehöga, så ser vi inte Herren många gånger. Pero aquí viene el Señor y les dice, yo estoy aquí, no tengan miedo, a través de esta tormenta, yo estoy aquí, dice el Señor. Men här säger då Herren, Jesus, att det är jag, så var inte förskräckta. Att han är efter oss, han är med oss. Muchas veces estamos así nosotros en una tormenta. Det är många gånger vi kommer fast i en sån här storm. Y no vemos la mano del Señor que viene. Och vi ser inte Herrens hand då han räcker den efter oss. Pero el Señor siempre viene, hermano. Men Herren, han kommer alltid. Y seguimos, hermano, ¿qué sucede aquí en el verso 22 al 24? Och om vi fortsätter läsa ur vers 22 och 24, vad händer då? Al amanecer la gente despierta. Al amanecer la Och gente på morgonen despierta. så vaknar folket. ¿Y qué ocurre? Vamos a ver verso 22 al 24. Al día siguiente la gente que estaba al otro lado del mar vio que no había habido allí más que una sola barca y que Jesús no había entrado en ella con sus discípulos, sino que éstos se habían ido solos. Pero otras barcas habían arribado de Tiberias junto al lugar donde habían comido el pan, después de haber dado gracias al Señor. Cuando vio pues la gente que Jesús no estaba allí ni sus discípulos, entraron a las barcas y fueron a Capernaum buscando a Jesús. Då står det i vers 22-24 då följande. Nästa dag stod folket på andra sidan sjön. De hade sett att det bara hade funnits en båt där och att Jesus inte hade stigit in den och följt med sina lärjungar, utan att de hade gett sig iväg ensamma. Andra båtar kom från Tiberia och lade till nära platsen där de hade ätit brödet sedan Herren hade uttalat tacksägelsen. När det folket såg att Jesus inte var där och inte heller hans lärjungar, steg de i båtarna och kom till Kapernaum och sökte efter Jesus. Entonces, ¿qué ocurre aquí? Och vad är det som sker här då? La gente, ¿verdad?, durmió ahí en ese lugar, sabían que había venido una sola barca con Jesucristo y ahora la barca se fue. Y ellos sabían que Jesucristo mismo lo había despedido a los discípulos. Och vad sker här då? Folket, de hade sovit där, de visste på morgonen att lärjungarna hade varit ensamma och att Jesus inte hade gått med dem, men att Jesus tog och sa hej då till de lärjungarna som åkte i båten. Y después Jesucristo se había ido a orar, pero ellos no vieron cuando él se fue caminando por el mar en la noche. Och sen visste de om att Jesus for till berget för att ta och be, men de såg inte då Jesus for iväg. La barca ya no está. Båten fanns inte kvar nu. Jesucristo ya no estaba. Jesus var inte där. Y empiezan a buscarle por todos lados. Och de börjar söka honom överallt. Y mientras están buscando llegan otras barcas, habían llegado otras barcas. Och medan de sökte så kom det fler båtar. Barcas de las que podríamos decir nunca faltan. Och de här båtarna som alltid har funnits då. Barcas que hasta el día de hoy están haciendo negocios con las cosas del Señor. Och båtar som än idag tjänar pengar på Herren. Es que la gente estaba acá en Tiberias y tenía que volver a Capernaum. ¿Y cómo van a ir? Pues llevemos unos botecitos, le cobramos a la gente y las traemos hasta
Capernaum. Och då de var i Tiberia och ville åka till Kapernaum så fick de här transportbåtarna ta betalt för folket så att de kunde hoppa på båtarna och följa efter Jesus. Porque dice el verso 23, pero otras barcas habían arribado de Tiberia junto al lugar donde habían comido. Sabían de lo que había pasado, comieron mucho. Och här om vi läser vers 23 så står det: andra båtar kom från Tiberia och lade till nära platsen där de hade ätit brödet sedan Herren hade uttalat tacksägelsen. Folk, de visste om det som hade skett och de for då dit för att utnyttja det. Igual que hoy, hermanos. Och det är likadant som idag. Muchos hacen negocios con las cosas de Dios, hermanos. Det är många som som tjänar pengar på Herrens ord. Es que la gente estaba ahí en Tiberias y tenía que regresar a Capernaum porque no eran de ahí, pues ellos tenían que volver entonces. Folket från Tiberia, de som åkte från Kapernaum till Tiberia för att förra helgen, de var ju tvungna att åka tillbaka för de bodde inte i Tiberia. Och då kom de här båtarna. Muchos quieren hacer negocios con las cosas de Dios. Det är många som vill göra förhandlingar och tjäna pengar på Herrens ord. Hoy en día es igual, hermano. Och idag är det likadant. Muchos que sacan provecho de las cosas de Dios. Det är många som utnyttjar Guds Herren, vår Guds Herres ord. Muchos se aprovechan, hermano, de la hambre espiritual que tiene la gente. Det är många som utnyttjar det att folket är andligt hungriga. Venga a recibir el milagro, pero primero pague. Kom och få ett mirakel, men ni måste betala. Que Dios le bendiga, pero primero pague. Må Gud välsigna er, men först så måste ni betala. Venga a estudiar la palabra del Señor, pero primero pague. Kom hit till den här studien om Guds ord, men ni måste betala. Hoy vemos con tristeza, hermano, como en muchos lugares se vende la palabra del Señor. Och nu med sorgsna ögon, med det trist, så ser vi att det är folk som säljer Guds ord. Porque hay hambre de las cosas de Dios. La gente quiere buscar de Dios, pero hay otros que se quieren aprovechar de las cosas de Dios. För att folket, de behöver utav Gud, de vill söka efter Gud. Och folket, de som inte tror, de ser det här behovet och de utnyttjar det. En Chile había hasta hace poco, ¿verdad?, un pastor que se llamaba el pastor de oro. Och i Chile så fanns det en pastor som kallar sig pastor utav guldpastorn. Y cuando él estaba en la predicando, ¿verdad?, Och då han tog och predikade då. Él gritaba, recibe oro, y caía oro del cielo, decía él. Och då skrek han då att ta emot guldet, och så föll det. Pero el de recibir oro lo hacían. Och han sa det då, han skrek då, regna guld från himlen då, och så regnade det guld. En las reuniones. På de här mötena de hade. Pero antes la gente tenía que dar su dinero, ¿verdad?, ofrendar y todo. Men innan dess så var folket tvungna att ta och betala och ge sina pengar och allt möjligt. Y eran millones que se juntaban en estas cosas. Och det var miljontals, alltså det var miljoner som de tog och tjänade på millones detta. de pesos chilenos Miljontals med de chilenska pesos que juntaban cada reunión. som de samlade varje möte. Y luego caía el oro del cielo y la gente gritaba. Och sedan så föll då guld ur taken och där borta då. Lamentablemente no era ni oro ni era bendición de Dios lo que caía. Era una cosa, parecía al oro, pero no era oro. Och men tyvärr så var det varken guld eller någon välsignelse utav Gud. Det var någonting som liknade guld. Triste, hermano, como con las cosas de Dios se juegan tan terriblemente. Det är synd hur folket tar och leker med Guds ord. Está lleno de gente que saca ganancia con las cosas de Dios. Det finns många personer som tar och försöker utnyttja Guds ord. Y aquí en el verso 23 vemos que habían llegado otras barcas para llevarse a la gente. Och här i vers 23 så ser vi att det kom folk med båtar för att ta och hämta de här folket. Buscando el dinero de las personas. Att söka efter pengarna och de här som följer Jesus. Había una necesidad, claro está, volver hasta Capernaum, pero aprovecharse de eso. De såg att det fanns ett behov, men de utnyttjade situationen. Lo mismo que sucede en el templo cuando el Señor se enoja, ¿verdad? Se pone enojado en el templo. Och samma sak som sker då vår Herre Jesus blir arg då han far till Faderns hus, och då ser de att det är marknad. Y entonces ve que venden cosas, pero que había que ofrendarle al Señor. Jesus såg då att det fanns folk som sålde saker och att de var tvungna
att ge pengar. Pero era un negocio aprovechándose de la necesidad. Men det var bara marknad, det var för att tjäna pengar på det. Lástima, hermano, que hasta el día de hoy se gana dinero de la necesidad de la gente. Och det är synd att se att än idag så används detta att tjäna pengar på. Y dice el verso 24 Och det står i vers 24. que cuando vio pues la gente que Jesús no estaba allí ni sus discípulos, entraron en las barcas y fueron a Capernaum buscando a Jesús. Buscando a Jesús. I vers 24 så står det följande. När folket såg att Jesus inte var där och inte heller hans lärjungar steg de i båtarna och kom till Kapernaum och sökte efter Jesus. Y todo el recorrido que el Señor hizo a pie por el mar de Galilea, ¿verdad? La gente lo hace aquí en las barcas buscando a Jesús. Och hela den här vägen som Jesus gick på vattnet där från Tiberias till Kapernaum, så tar folket och följer honom. Y luego encuentran a Jesucristo, ¿verdad? Vemos en el verso 25 al 27. Och i vers 25 och 26 så ser vi att 25 till 27 så ser vi att de hittar Jesus då. Dice aquí, y hallándole al otro lado, verso 25, 26, 27. Y hallándole al otro lado del mar, le dijeron, Rabí, ¿cuándo llegaste acá? Respondió Jesús y les dijo, de cierto os digo que me buscáis, no porque habéis visto las señales, sino porque comisteis el pan y os saciasteis. Trabajad no por la comida que perece, sino por la comida que a vida eterna permanece, la cual el Hijo del Hombre os dará, porque a este señaló Dios el Padre. Då står det i vers 25 till 27 då följande. De fann honom på andra sidan sjön och frågade honom, Rabbi, när kom du hit? Jesus svarade dem, Amen, amen säger jag er. Ni söker mig inte därför att ni har sett tecken, utan därför att ni fick äta av bröden och blev mätta. Arbeta inte för den mat som tar slut, utan för den mat som varar och ger evigt liv, och som människosonen ska ge er. På honom har Gud, hans fader, satt sitt sigill. Aquí vemos que Dios ve el corazón de las personas. Här ser vi att Jesus han ser folkets hjärtan. Dios, el Señor siempre ve nuestro corazón. Vår Gud, han ser alltid våra hjärtan. Y aquí ve que lamentablemente esta gente lo sigue porque fueron saciados, porque recibieron comida física, la comida que ellos recibieron, ¿verdad? Och han ser att folket följde efter honom för att de vart mättade av det fysiska maten de fick. El poder de Jesucristo no era comprendido, hermano. Den här Guds kraften, den vart inte förstådd. La mayoría de la gente lo buscaba por los milagros solamente. De flesta folket, de sökte efter Herren bara för alla under som han gjorde. Los milagros y señales que él hacía, eso es lo que buscaba la gente, lamentablemente. Det var enbart tecken och under som Jesus gjorde, de följde efter honom för. Dice en el final del verso 26, no porque viste las señales, sino porque comisteis el pan y os saciasteis. Och det står i vers 26 då, ni söker mig inte därför att ni har sett tecken, utan därför att ni fick äta av bröden och blev mätta. La gente había sido saciada, hermano, y querían seguir así. Folket vart mättade. Porque comieron y se saciaron. För att de åt och de vart mättade av det. Porque como leímos, ¿verdad? Sobró comida. Och så som vi såg där så var det kvar mat, det vart över. ¿Cómo habrán comido, hermanos, para que hayan quedado saciados y sobró comida? Och hur mycket hade inte de ätit för att bli fullmättade och sedan så att det skulle finnas över? Hur mycket mat? Para que alguien, ¿verdad? Se sacie, ¿verdad? Y quede comida y ya no sigan comiendo, pues tiene que haber comido un montón. Och för att någon ska komma till den där punkten att de äter så mycket så att de blir så mätta att de inte vill ha något mer. Det är mycket mat det. Y aquí les dice eso el Señor, ¿verdad? Ustedes están aquí porque quedaron saciados. Och här säger då Jesus att han såg att folket följde efter dem för att de vart mättade av detta. Por conveniencia. För sin egna vinning. Igual que en el día de hoy, hermanos, muchos buscan por conveniencia al Señor. Och likadant är idag, folket söker efter Gud för sin egna vinning. Pocos son los que siguen al Señor cuando están bien. Det är få som följer efter Herren då de är bra. Mår bra. Muchos le siguen cuando están en apuro, en dificultades, en problemas, ¿verdad? Det är många som följer efter Herren enbart då de har problem eller bekymmer eller någonting sånt. Pero después que el Señor hace la obra, bendice a la gente, pasa el problema, pues la gente ya no le sigue.
Och då Herren hjälper dem till slut och deras problem är lösta, så följer de inte Herren någon mer. Pocos son los que buscan a Jesús, ¿verdad? Cuando le va bien en la vida. Det är få som letar efter Herren, som följer efter Herren då de är bra, mår Y, bra. y si esos son pocos, son mucho menos los que trabajan para el Señor. Och om det är få av dem som gläder sig och följer efter Herren då de är bra, mår bra, så är det ännu få som tar och gör någonting åt Herren, som arbetar åt Herren. Muchos menos son los que trabajan para el Señor cuando las cosas van bien. Det är mycket mindre folk som följer och arbetar åt Herren. Por eso dice el Señor en el verso 27, Och därför säger Herren då i vers 27: trabajen no por la comida que perece, sino en la comida que a vida eterna permanece, la cual el Hijo del Hombre les dará. Då står det i vers 27 då: arbeta inte för den mat som tar slut, utan för den mat som varar och ger evigt liv, och som Människosonen ska ge er. Jesús nos insta, hermanos, a trabajar para el Señor. Jesus, han uppmanar oss till att arbeta åt Herren. Y son pocos los que buscan al Señor, Om det är få som arbetar åt Herren, y menos los que siguen al Señor. och mindre de som följer Herren, Son muchísimos menos los que trabajan para el så är Señor. det mycket mindre folk som arbetar åt Herren. En este día el Señor nos dice aquí en estas palabras, hermanos, no solo buscarle, Och här står det, detta vill då säga till oss att vi inte ska enbart söka efter Herren, no solo seguirle, inte bara följa honom, sino que trabajar para Él. men också för att arbeta åt honom. ¿Y cómo voy a trabajar para Él?, le preguntó la gente. Och hur ska jag då arbeta åt Herren? Vad ska jag göra åt Herren? Frågade folket. Verso 28-29. Vers 28-29. Entonces le dijeron, ¿qué debemos hacer para poner en práctica las obras de Dios? ¿Cómo vamos a trabajar?, le dice la gente. Verso 29, respondió Jesús, les dijo, esta es la obra de Dios, que creáis en el que Él ha enviado. Det frågade honom: vad ska vi göra för att utföra Guds gärningar? Jesus svarade: detta är Guds gärningar, att ni tror på den som har sänt, att ni tror på den som han har sänt. Que crea, hermanos, Att tro. que crea en Jesucristo, dice el Señor. Esa es hacer la obra del Señor. Att tro på Herren Jesus Kristus, det är att göra arbeta åt honom. Porque el creer implica el hacer. Och att tro betyder att göra. No basta solamente decir yo creo Det y räcker inte estar med, de brazos cruzados. och det räcker inte med att säga jag tror och sen ha korsa armar. Mm. El creer, dice aquí el Señor, ¿verdad? Crean en el que ha enviado a Jesucristo, creer en Jesucristo. Att tro på Herren Jesus Kristus, säger han. Att tro på honom. Porque cuando alguien cree, actúa, hermano. För att då någon tror så agerar de. Y le dicen, se cree el cuento. Si se cree lo que está diciendo, pues actúa conforme a eso. Ja, okej. Och om man tror så agerar man efter det man tror på. Mm. Hay unos versículos que lo hemos leído muchas veces, hermano, no los vamos a leer ahora. Det finns Solo un poquito. Si vamos a Mateo 25, det finns en vers som vi har läst många gånger, och om vi går till Matteus evangeliet kapitel 25, 25. verso 31 al 46, lo pueden leer en la casa. Ni kan läsa detta hemma, vi ska inte läsa allting, men i Matteus evangeliet kapitel 25 vers 31-46 Lo hemos leído muchas veces en nuestra iglesia, har vi läst många gånger här i kyrkan. pero bueno recordar algunas cosas. Men det är bra att komma ihåg saker och ting. Matteus evangeliet kapitel 25 vers 31-46, om ni vill läsa det hemma. Voy a leer del 31 al 32 solamente. Vi ska bara läsa från 31-32. Cuando el Hijo del Hombre venga en su gloria y todos los santos ángeles con él, entonces se sentará en su trono de gloria y serán reunidas delante de él todas las naciones y apartará los unos de los otros como aparta el pastor las ovejas de los cabritos. När människosonen kommer in i sin härlighet och alla änglarna med honom, då ska han sätta sig på härlighetens tron. Och alla folk ska samlas inför honom, och han ska skilja dem från varandra som en herde skiljer fåren från getterna. ¿Qué hicimos en nuestra vida, verdad? Vad har vi gjort under vårt liv? ¿Qué hicieron los creyentes con la creencia? Vad gjorde de troende med sin tro?
Si decimos que creemos en Jesucristo, ¿qué hicimos con nuestra creencia? Och om vi säger att vi tror på Herren Jesus Kristus, vad gjorde vi då? Si decimos que buscamos a Jesucristo, Om vi säger att vi följer, att vi sökte efter Herren, ¿cómo lo demostramos? och hur visar vi det då? Hur Jag- visade vi det då? Y aquí está hablando, hermanos, de la iglesia, Och här talar det om kyrkan då, församlingen. porque está hablando de las ovejas y de los cabritos, Här talar det om att skilja fåren från getterna. de los que siguen al Señor y los que dicen seguir al Señor. De skiljer då från de som följer efter Herren och de som inte gjorde det. Hay muchos que dicen seguirlo, pero no le siguen. Men det är många som säger att de följer efter Herren, men de gör det inte. Pero los que lo siguen son las ovejas, Och de som följer honom, det är fåren. las ovejas mansas, ¿verdad? Que conocen la voz del pastor y le siguen. Det är de här fåren som känner till vår Herres röst. Conocen la voz de Dios y No. le siguen. De känner till Guds röst och de följer dem. Y la ponen en práctica. Och de stoppar det i praktiken också. Y al otro lado están los cabritos. Och på den andra sidan så är getterna. Y los cabritos son muy distintos a la oveja. Och getterna är väldigt annorlunda från fåren. Las ovejas son mansas, ¿verdad? Son humildes. Fåren, de är ödmjuka, de är lugna. Los cabritos, en cambio, andan corriendo, corretean como cabritos. Men medans getterna, de springer runt och inte så fåraktiga. En Chile se le dice a los niños cabros. I Chile så säger man Porque andan corriendo, correteando. Los cabritos andan para todos lados correteando. Corren lejos, se alejan. I Chile så brukar man säga då getungar, ni springer runt och bråkar och massa sånt brukar man säga. Los cabritos andan corriendo, se alejan lejos, se van corriendo. Getterna, de springer så springer de långt bort. No les gusta ser mandados los cabritos. Getterna, de gillar inte att vara tillsagda, att följa det de blir tillsagda. Pero las ovejitas son tranquilas, hermano. Men fåren, de är lugna. Humildes. De är ödmjuka. No andan correteando para todos lados. Ursäkta. Fåren, de springer inte runt som getterna. Las cabritas de estos versículos, hermanos, son los que en las iglesias dicen seguir al Señor, pero no lo hacen. Getterna är då här i detta sammanhanget då, de som säger sig tro på Herren men inte gör det. Los cabritos de estos versículos, hermanos, son los que están físicamente en la iglesia, pero sus pensamientos van en todas direcciones. Getterna är som folket som går till församlingen, men de som går fysiskt till församlingen, men deras tankar är någon annanstans. Las cabritas son aquellos que están en las oraciones, pero no oran. Getterna är de som ber men inte är i bön men inte ber. Están en las canciones, pero no cantan. De är med i lovsången men de lovsånger inte. Prisar inte Herren. Están en los cultos, hermanos, pero no creen. De är med i mötena men de tror inte. Y el final de ellos es terrible, dice el verso 45-46. Och deras slut är väldigt hemskt. Om vi läser i Verso 45-46, Mateo. om vi läser verserna 45-46 i Matteus evangeliet. Matteus evangeliet kapitel 25, verserna 45-46. Entonces le responderá diciendo, de cierto, os digo que en cuanto no lo hicisteis a uno de estos más pequeños, tampoco a mí me lo hicisteis. E irán estos al castigo eterno y los justos a la vida eterna. Och då står det följande. Då ska han svara dem. Amen säger jag er. Allt vad ni inte har gjort för en av de minsta, det har ni inte heller gjort för mig. Och dessa ska gå bort till evigt straff, men det är rättfärdiga till evigt liv. No creamos, hermano, que por reunirse ya está todo listo. Låt oss inte då tro att bara för att vi samlas här och är här så har vi rätt ställt med Gud. No creamos, hermano, que por cantar una vez ya está todo listo. Tro inte att bara genom att sjunga till Herren en gång så är ni frälsta. O por hacer una oración una sola vez en la vida y luego vivir como el mundo ya está todo listo. Och tro inte heller att bara för att ni bad en gång i era liv så har ni det bra. Necesitamos, hermano, cada día buscar al Señor. Vi behöver varje dag ta och söka efter Herren. Cada día necesitamos tener esta relación con nuestro Dios.
Varje dag så måste vi ha den här gemenskapen med vår Gud. Buscar a Jesús cada día. Att söka Jesus varje dag. Seguir a Jesús cada día. Att följa Jesus varje dag. No un día sí y 20 no. Och inte en dag inte en dag då man säger ja och den andra nej. Mentira del diablo que con un día en la vida le basta para toda la vida. Det är en lögn ur djävulen att man tror på att man en dag med Gud och sen resten av livet inte det. Mentira del diablo que con una sola oración y después vivir como quiera, ya está todo listo. Det är en lögn utav Satan att man ber en gång i livet och sen har man det bra. El buscar a Jesús es algo de todos los días, hermano. Att söka efter Jesus är någonting ur varje dag. El caminar con Jesús es eso, caminar con Él todos los días. Att gå med Jesus är någonting man gör varje dag. Pero las palabras de Jesús son siempre fuertes, hermano. Men Guds ord, de är alltid starka. A los pecadores, ¿qué les dice? Vete y no peques más. Vad säger de till dem som syndar? Gå och synda inte mer. No les dice, vete feliz. Det står inte gå glad härifrån. Dice, vete y no peques más. Det står gå och synda inte mer. El capítulo 6 de Juan, hermano, nos dice muchas cosas para el día de hoy. Kapitel 6 i Johannes evangeliet säger oss mycket idag. Por eso igual hoy que ayer, hermano, no son muchos los que quieren seguirle. Som vi vet är inte många som vill följa Herren. No son muchos los que tienen ganas de seguir al Señor cada día, hermano. Det är inte många som har den här viljan att följa efter Herren varje dag. Porque dice aquí en el verso 66, För det står i vers 66. estamos hablando de Juan, ¿verdad? Och där är Johannes puse mal. evangeliet. Johannes, está mal escrito. Det står fel här på bilden här, men det är Johannes evangeliet kapitel 6, vers 66. Bueno, es Juan capítulo 6, verso 66, hermano. Johannes evangeliet kapitel 6, vers 66. Dice así. Och då står det följande. Desde entonces muchos de sus discípulos volvieron atrás y ya no andaban con él. Efter detta drog sig många av hans lärjungar tillbaka så att de inte längre följde honom. Después que Jesús les habla, ¿verdad? Les dice muchas cosas ahí en Tiberias, en Capernaum. Och efter att Jesus säger många saker till allt folket där i Kapernaum, Muchos så är det många volvieron atrás y no som, le seguían. som gick tillbaka och inte följde honom. Por eso yo le decía en su casa, si puede leer todo el capítulo 6, es bueno para que entienda la enseñanza que da el Señor. Y como es tan dura la enseñanza, tan fuerte, ¿verdad? Muchos lo dejaron hasta ahí nomás. Och som vi uppmanade till er tidigare att ta och läsa hela kapitel 6 för att detta är väldigt bra att ni förstår detta. Och det här ordet är väldigt hårt. Det är väldigt starkt detta. Porque muchos en esa época y en la época de hoy querían solamente ser saciados. Och för att på den här tiden och nu är det mycket folk som enbart vill bli mättade. Muchos querían aquí ser saciados. Det är många idag och här som ville bli mättade, enbart mättade. Físicamente, ¿verdad? Fysiskt sett. Y no quisieron un compromiso más fuerte con el Señor. Och de vill inte ha en större kompromiss, ett löfte med Herren. De seguir al Señor cada día. Att följa Herren varje dag. Porque el Señor les habla, ¿verdad? Que tienen que seguirlo a Él, que tienen que tenerlo a Él. För att Jesus talar för dem att man måste följa honom, att man måste göra som honom, att man ska alltid ha den där gemenskapen med Gud. Iguales hoy, hermano, no son muchos los que se levantan cada día buscando al Señor. Och likadant är det idag att det inte är många som vaknar varje morgon och söker efter Herren. Pero sí habían personas y sí hay personas en el día de hoy que al igual que Pedro siguen al Señor. Men det fanns personer då och det finns nu också som söker efter Herren likt Petrus. Dice aquí, Och det står här då. leemos del verso 67 al 69. Och vi läser från vers 67 till 69. Dice, dijo entonces Jesús a los 12, ¿queréis acaso iros también vosotros? Le respondió Simón Pedro, Señor, ¿a quién iremos?
Tú tienes palabras de vida eterna y nosotros hemos creído y conocemos que tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Och då står det i Johannes kapitel 6, vers 67-69. Jesus sa det därför till de 12. Inte vill väl också ni gå bort? Simon Petrus svarade honom. Herre, till vem skulle vi gå? Du har den eviga livets ord, och vi tror att du förstår, och vi tror och förstår att du är Guds helige. Gracias a Dios que existen esas personas, existían y hoy en día también existen esos que saben quién es el Señor y le siguen de verdad. Tack vare Herren så finns det folk som vet vem Gud är, som vet vem Jesus är och som följer dem då och nu. Que saben, hermanos, que no hay nadie más a quien podamos recurrir. Och som vet att det inte finns något annat ställe än i Gud att gå ¿A till. quién más vamos a ir, hermanos, sino a nuestro Señor? Till vem skulle vi annars gå? ¿A quién Säger iríamos, Petrus. hermano? Till vem skulle vi gå? Säger Petrus. Till vem skulle vi gå? Si no es a ti, Señor Jesús. Om det inte är till dig. ¿Quién más iríamos, hermanos, si no tuviéramos al Señor? Till vem mer skulle vi gå om vi inte hade haft Jesus? No hay nadie más a quien podamos ir, hermano. Det finns ingen mer vi kan gå till. Por eso digamos, como dice aquí en el verso 69, Och låt oss då därför tala så som det står i vers 69. nosotros hemos creído y conocemos que tú eres el Cristo, el Hijo del Dios viviente. Och vi tror och förstår att du är Guds helige. Och det står bara, och vi tror och förstår att du är Guds helige och inte Guds, på spanska står det Guds son. Det är Guds, den levande Gudens son ska det stå också här. På spanska versionen står det, men inte på den svenska. Amén, hermano. Gracias a Dios porque nosotros hemos creído, como dice el verso 69. Och vi bör vara och tacka Herren för att vi ska kunna säga det som står i vers 69. Conocemos que tú eres el Cristo, hermano. Att förstå att att Jesus är Kristus. Gracias a Dios por todos los que en el mundo conocen y saben que el Cristo, el Hijo del Dios viviente, existe. Att tacka Herren för att vi vet att den levande Gudens son lever. Amén, hermano, aunque las palabras del Señor a veces son fuertes. Och Guds ord är starka, hårda ord. No me busquen para saciarse, dice el Señor, sino que búsquenme de corazón, de verdad. Herren säger, sök inte mig för att bli mättade fysiskt, men för att bli mättade andligt. Att följa honom. Hagamos, hermanos, como Pedro. Låt oss göra som Petrus. ¿Dónde más vamos a ir si no es a ti, Señor? Säg, vart annars skulle vi gå om det inte vore till dig? Amén, Señorcito. Gracias, Padre. Gracias le doy, Señor, por su palabra, Señor. Gracias, Padre, por este capítulo 6, Señor, del Evangelio de Juan, Señor. Gracias, Padre, porque quedó escrito aquí, Señor, las cosas maravillosas que usted hizo, mi Padrecito Santo. Gracias, Padre, por las cosas hermosas que usted hizo en esa época y por las cosas maravillosas que usted hace en esta época, en el día de hoy, Señor, con nosotros. Gracias, Padre, porque nosotros hemos creído, Señor, que Jesucristo es el Hijo del Dios vivo, Señor, el Hijo del Dios vivo, Señorcito Santo, y no tenemos a quién más recurrir, Padre. Le damos gracias, mi Señorcito. Ayúdenos a seguir a Jesús, a buscar a Jesús, no por saciarnos, Señor, no por nuestra propia conveniencia, Señor, sino que para estar, Señor, cerquita de usted, Señor, para hacer la obra del Señor, para llevar la palabra a los hambrientos, Señor, a los que no conocen, Señor, a los que no saben, Señor, a los que están en angustia, en dificultades, Señor, poder llevar la palabra, mi Señorcito Santo. Gracias, mi Padre, Señor, porque podemos comprender un poquito más de su palabra, Señor. Podemos saber un poquito más de usted, Señor, de las cosas que usted quiere con nosotros, Señor. Gracias, mi Padre, le damos por todas las maravillosas bendiciones que usted tiene, Señor. ¿A quién más vamos a ir, Señor, si usted no está? Gracias, Padre, porque usted está, Señor. Gracias porque usted no nos echa cuando nosotros nos venimos ante usted, Señor. Gracias porque cuando nosotros le buscamos, Señor, es porque usted ha puesto el querer y el hacer en nuestras vidas, Señorcito Santo. Gracias, Padre, porque usted no nos echa nunca, Señor, de su lado. Y de su amor, ¿quién nos va a separar, Señor? Dice su palabra. Gracias le damos, Padre.
en el nombre de Jesús. Bendiga a los hermanos a esta hora, bendíganos a todos nosotros, Señor. Denos fuerza, Señor, para buscar a Jesús cada día en nuestra vida, Señor, para orar, para pedir, para buscar, para dar gracias, Señor, cada día, por cada día de nuestras vidas, Señorcito. No una vez y dos veces en la vida, sino que todos los días, Señor. Denos fuerza para buscarle a usted, Señor. Denos fuerza para seguirle a usted, Señor. Denos fuerza para trabajar también para usted, Señor. En el nombre de Jesús. Gracias, Padre, por su grande amor. Gracias, Padre, por enviar a Jesucristo a morir por nosotros. Gracias, mi Señor. Amén, Señor. Dios bendiga, hermanito. Gud välsigne dig bröder.